Och Klara, hon låg i den här väldigt fin dressyr. Mustang har ju en fantastisk dressyr. Han har också gått dressyrhästen. Han hade 49 i dressyren, 49,6. Och i två nedhoppningar han ligger på 57,6. Än så länge ligger Mån Erik i täten. Och Mustang, han är felfri. Det är där junior-EM:et ska gå.